Jag ska ta och beräkna storleken på den här okända vinkeln V. Jag vet närliggande katet och jag vet hypotenusan och då är det kosinus. Och kosinus för den här vinkeln är detsamma som 1,52x dividerat med 2,41x. Xen tar ut varandra så jag får kosinus vinkeln V är lika med 1,52 delat med 2,41. Och sen tar jag cosinvers på det här så får jag att vinkeln V är detsamma som cosinvers 1,52 genom 2,41. Och så slår vi det här i miniräknaren. Cosinvers ska det vara, inte någonting annat. Shift och cos, så vi får cosinvers. Parentes 1,52 dividerat med 2,41. Så. Och då får jag 50,89. Avrundat till hela grader så blir det 51 grad. Så vinkeln V är ungefär 51 grad. Sådär.